Då var det dags att prova lite öl. Jag har flyttat ner i källaren igen. Det börjar bli kallt och grinigt ute numera. Och jag har fått någonting från Northern Brewery. Norrlandsbryggarna. Det här är en Red Ale med kråkbär. Kråkbär vet jag faktiskt inte hur det smakar. Men det spelar väl ingen roll. Jag får väl se hur en Red Ale... Det är lite synd det här med Red Ale. Eller synd och synd, jag tycker det är jättegott. Men det finns inte så mycket av Red Ale att få tag på Systembolaget. Och det är lite synd. Rejält skum. Vi väntar med den en liten stund och så luktar vi på den. Och jag tror att jag får ta och få bort lite skum från näsan. Och så får vi smaka på denna Red Ale. Den här är lite rolig, den är lite... Den har en liten sån här syra i sig. Som man kanske inte är van vid om man dricker ale. Den är lite... Den har lite skarp smak. Alltså, om man säger skarp smak så kan man tycka att jo, men det här det är någonting som inte är bra. Men den här är... Den har lite... Den är lite mörk i smaken. Inte så att den hamnar i stoutläget, men samtidigt den är lite fylligare än en vanlig ale. Och så finns det en liten syra i den. Jag tycker det var trevligt. Det är säkert kråkbären som gör det här. Vår rovi är bland bayerskt och bitter. Det stämmer bra. Fuckjulig ö. Råsafter från kråk. En bärig karaktär med en uppfriskande syrlighet. Där har vi den. Det var kråkbären. Perfekt. Ja, det står en perfekt sörskläkare tillsammans med en god stek. Ja, varför inte? Personligen så tycker jag alltid att en god stek är trevlig. Den här tycker jag var rolig. Den finns i Västerbottens inland att få tag på. Jag vet inte hur det är med beställningsortimentet, men jag hoppas att de här kommer brygga på sig så att de får dela med sig av övriga Sverige. Mm. Den här tyckte jag om. För den har smak åt alla håll på något vis. Vad ska man säga mer? Det är lite kul att den är lite syrlig också. Mm. Kul helt enkelt. Bra Northern Brewery. En Red Ale.